Hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt program i serien Matpredikanten som idag getts ut i de vintervida skogarna. När man går ut på tur i många fall så det måste ta med sig skidor, tycker kanske att det är viktigt. Det tycker inte jag. Jag tycker det viktigaste man ska ha med sig, det är en termos. Och då tror många den innehåller säkert lite choklad. Men icke. Denna innehåller, om man luktar lite snabbt på den, lite Lumumba. Och den gör man med choklad, rom. Och den ska vi bjuda alldeles strax våra vänner på som har följt med. Idag till lunch här i skidbacken kommer det bestå, blir det faktiskt Felix ravioli med, det här är viktigt kanske när man är ute, att man har sådana här snäpplock, annars kan det vara lite käkt. Sen har jag med den klassiska Trangaköket och så ber jag Johan, underbart, teröd, den ska ni inte ha i Lumumba då, det är viktigt att veta, det är röd etanol. Trangaköket då, packar upp det, vi har ju olika detaljer, här kommer den viktigaste delen. Trangakök, det är nämligen påfyllandet av, oj, det var rödsprit i den här, det var inte dåligt. Oj, det ska man tänka på innan så att man inte skakar på flaskan. Nu gjorde jag det ändå. Nu lär ni er någonting. Så, och så fyller jag på med rödsprit så här. Och skål då. Okay. Kommer de från gudarna från solen? Nu tar jag det här locket kanske verkar som något, som en stålhatt från det du nämnde. Men jag går upp här och ska nu montera, behöver en tändare. Och då ska man säga så här, att börja måltiden med en sån här lite Lumumba när det är lite kallt ute. Det är aldrig fel kan jag säga. Johan, får jag tända? Den är kall och trött, men vi provar. Tänder upp. Tänt var det här, varmt och skönt. Nu är locket på. Nu ska vi alltså värma raviolin här i vårat lilla Trangakök här. Vi befinner oss i Kiruna, kan man tro. Man hör skidorna pulsa förbi här. Snön yr och det är ett fullständigt kaos. Här kommer en massa klassiska snäpplocken. Ner med raviolin här i. Så ja. Burken. Så. Jag tror att vi är då totalt 4 personer här och jag kan bedöma redan innan att jag tror att vi får ta fram en burk till. Sen vill jag bara tillägga för kritiska tittare att det här, när jag slängde burken där borta, det är bara ett skämt alltså, så att ni inte liksom tror att jag kommer lämna den här. Är det gulaschsoppa eller? Ja, nu blir det ravioli. Men lite jobbigt att göra först bara, det var lite kallt. Men nu börjar raviolen bli klar och vi ska alldeles strax servera den här. Och i och med att vi har med då lite nyriven parmesan, vi har pepparkvarnen med, vi har ett par flaskor rött riochavin och vi ska alldeles strax duka upp precis här i slätten. Det hade varit roligt. Det hade varit riktigt kul om man hade med sig ett bord och sen en rutig duk och sen satt så här nere. Det hade varit en sån. Men tänk på det när ni själva, vi missade det men ni kan göra det. Åh vad gott det här är. Får jag lov att servera det här lite? Ja gärna. Får du kasta mig som vanligt eller? Ska det vara lite? Jag lägger upp här till fotografen faktiskt. Anette som står bakom kameran. Hur mycket vill du ha, Anette? Ja. Lite lagom så. Så lägger jag upp. Rykande varmt är det. Oj. Tack. Var lite försiktig för att det. Varsågod. Och passa nu på. Tänk på det. Jag tittar. Att när ni är ute i snön så gör gärna som vi. Ta med ett Trangakök och värm. Det är så mycket godare än att bara ha en kall macka. Tänk på det. Vi ses någon annanstans. Stress och spill. Kom laga rätt lagat med oss.